Läppar. Ja, läppar måste vi också fixa med. Då har jag en sån här palett från Yves Rocher. Och jag tycker den är underbar. Och sen finns det lite olika penslar. Och idag så behöver jag inte ha så röd, direkt röd om läpparna. Det verkar inte vara. Nej, vi kör lite annan mattare färg tror jag. Har inte målat läpparna på evigheter. Det har inte behövts. Jag kommer säkert att behöva måla dem med någon annan färg om ett tag. Jag börjar så här. Och sen så... Oj, jag har lite så här små detaljer. Det här, jag älskar den, den är ju en favorit också. Det är ett Aloe Evershield och från Forever. Aloe Veras. Och den tar jag liksom så här. Härligt, härligt. Men jag är lite knäpp. Det måste jag erkänna. Så jag tycker att den doften är god, men jag gillar ju också Rexona Aloe Veras. Ja, så, att, så jag använder den också. Ja, jag vet. Men det är för att den doften sätter sig i kläderna på ett annat sätt. Så det är väl lite det som är svaret på det. Sen har jag Aloe Moisturizing Lotion som är min favorit. Ja, också från Aloe Vera Forever. Och den applicerar jag liksom i ansiktet. Väldigt skönt både på kvällar och morgnar så här tycker jag är skönt att ha den. Den återfuktar bra och den luktar låter så här mysigt fräscht. Och jag tycker den går in i huden så himla bra. Jag tror ju på Aloe Veras produkter, Sverige. Och då vet jag inte om jag skulle kanske ha tagit den innan jag tog råset om jag ska vara ärlig. Men ja, det känns som att det finns kvar lite rouge i alla fall. Mitt annat föröver. Det får jag väl lite rouge på kinderna när jag går ut. Ja, sådär. Det är det jag brukar. Och sen istället för parfymer och sånt, för jag är parfymallergisk. Så jag tål inte varken parfym eller starka dofter. Så här, riktigt starkt. Så. Som Ajax och sådana grejer. Det är inte jätteskönt. Och spray, så här, det är inte bra för mig. Och inte rök. Rökning, Så jag använder mig ofta av propolis. Aloe veras kräm, propolis. Älskar doften av honungen. Så den tar jag liksom så här på hals och sånt. Många som har liksom undrat, åh, vad fräscht, vad är det där för något? Ja, men det är bara jag liksom. I och för sig, lite fusk då eftersom det är Aloe Propolis som luktar också. Men det är i alla fall bra mycket mer jag än parfymer. Och det är i alla fall något som jag tål. Ja. Sen när man är klar med det, då kan man ju liksom borsta tänder och lite andra detaljer. Men det ska inte jag göra just nu. Och då brukar jag ju ha Bright. Ja, det är Aloe Veras Forever också. Men jag använder även andra tandkrämer också för att jag tycker att fluor kan vara bra ibland. Lite blandning är bra, tror jag på. Då var jag faktiskt klar med sminkningen. Vi ska titta nu hur det blev. Liksom, vi får väl se. Det går liksom inte riktigt att se i det här ljuset, kände jag. Så jag får ta loss telefonen. Ta med mig och så ska vi se om vi får in något ljus någonstans. Ja, sen så ska jag klä mig och äta lite frukost och lite sådana saker. Så vi hörs.